på taket till husbygget. Högmora Ringväg, Huddinge. Torsdag förmiddag den 24 augusti år 2017. Det här är Dragans hus, alltså min bror. Och det här ska bli övervåningen, icke inredd än så länge. Och där är delarna till taket som ska väl sättas på plats här under dagen. Killarna som har jobbat med ska väl gå på lunch nu, tror jag. Här är den här lyftkranen som har använts till att lyfta fram alla delar av huset. Det har varit 1, 2, 3, 4, 5 delar av huskroppen. Färdiginrätt, el ska fixas, tapeter, VVS och sånt. Som en månad blir klart, i början på oktober ska det godkännas. Här är vårt päronträd. Ganska mycket päron. Nu ska vi se. Då kanske ska köra iväg med den här lyftkranen. Killen var ganska skicklig. Här är trappan ner till undervåningen. En 500 000 kostar att få det här övervåningen inredd. Men det är förberett för VVS. Här har vi ett för avlopp. Dragan har vi där borta som vattnar till friggeboden. Ja. Stay. Det tror jag. Vad säger hon? Kast ner. Ja, det är mor här som vill någonting. Och snart är batteriet slut på den här telefonen också. Kanske kan filma några sekunder till. Vi ska försöka se när han kör iväg den här stora. Här är garaget. Är ni klara med lyftkranen nu? Nu ska den iväg, eller? Ja. Skicklig förare i alla fall. Hur kan man vara så duktig så där ung? Han såg inte så gammal ut. Vad kostar det att hyra en sån där? Den ser inte... Det ser... Så lite. Jaha. Okej. Brukar man använda den vid sådana husbyggen? Ja. Ja, det går ju fort i alla fall. Brukar det finnas några andra alternativ? Det är ju alltid, om man ska ställa den på en vanlig sån här lermark. Vi får göra det på första, vi får fulla den sista biten. Jaha. Gick ju bra.
Där har vi en fjäril som flyger förbi. Det är grannens hus. Han har byggt en bastu där som har kostat jättemycket pengar. Det är det röda huset till höger. Oj. Så, nu ska jag gå ner. Här är badrummet. Det här är Electrolux kylskåp. Frysbox. Här är ett litet, jag vet inte, elrum kan man säga. Här är ju elcentralen. Det här är någon slags den som man värmer huset med. Här har vi vatten in. Hudvatten. Här är dragans rum. Och ner till en liten lucka ner till under huset. Garderob har vi kollat. Diverse elkablage. Allting fördraget. Här vet till och med de har dragit bredband. Vad är det för kabel för att se? Det är 3P. Cat6-kabel. Jaha, det var fint. Här är kök, va? Tror jag det var. Pantry. Här är vardagsrummet. Med verandan. Fridfullt och lugnt. Här ska vara Idas rum. Ja, hon har ett fönster inne mot frigården. Här har vi Felix rum. Och han har fönster mot gatan. Och Felix rum går man in via köket. Och Idas rum går man in via vardagsrummet. Mikrovågsugn eller spis, vad det är från. Så här, det är allt, det är så här glapp mellan de här olika husdelarna, och det här ska ju de sen lägga några luckor för, har de sagt. Här har vi för elkablar förberett. Och det här ska vara dörren ut till garaget. You are doing good work. What's your name? My name is Daniel. Ah, but you're not from Sweden? No. Oh. Ja. Ja, men det var urskickligt av dig. Var du lärt dig köra sådär? Alltså, hantera den där maskinen? Ja, men det är ju oss, det är
företaget som jag tillhör. Ja, jag menar, det är ju liksom... Du gjorde inte någon tabbe, i alla fall vad jag kunde se. Lite små grejer, men det är ingen som märker, det är bara jag som märker. Ja, för det är ju viktigt liksom att... Tänk om man tappar någonting, någon del bara badon. Ja, nej, men det gäller ju bara att se till... Killarna kan ju koppla ordentligt, så när de kopplar in så